Patrik Sjöberg föddes 5 januari 1965 i Högsbo i Göteborg. Han är en svensk före detta friidrottare och höjdhoppare som allt sedan 1987 är innehavare av det svenska och europeiska rekordet i höjdhopp på 2,42 meter. Vid tiden också gällande som världsrekord. För första gången på 11 år sätter en svensk världsrekord i friidrott. Patrik har också släppt en bok om sitt liv som heter Det du inte såg. Och i boken så berättar han att han blivit sexuellt utnyttjad av sin styvpappa som också var hans tränare. Idag driver Patrik Sjöberg tillsammans med några kollegor hemsidan Dumpen. Och Dumpen är en hemsida där man arbetar med att hänga ut pedofiler. Du ska sära hans skinko. Ja, då är det bra. Vad sa du? Då får jag ge mig. Ja, det får du göra. Dumpen har också blivit uppmärksammat i media efter att en person som Dumpen hängt ut på sajten tagit sitt liv. Enligt Dumpen.se så ville media hitta en syndabock. Vi byter ämne, det ska handla om moral och förtal nu, för allt fler tar lagen i egna händer och lägger ut bild, namn och adress på misstänkta men inte dömda personer i sociala medier till exempel. Dumpen.se är alltså väldigt uppmärksammad och har flera hundratusentals tittare. Men är det här lagligt? Och hur vanligt är det att en kvinna förgriper sig på barn? Varför gör de det här? Hur går de runt på det här? Och vad tycker polisen om detta? Är man inte orolig när man konfronterar en pedofil? Och hur säker är man på att man hänger ut rätt person? Och hur går processen till när man catfishar en pedofil? Det här är bara några av frågorna jag vill ställa till Patrik idag när jag har fått en exklusiv intervju med honom. Ska jag upp i rättegång? Du ska upp i rättegång? För vadå? För det här. Okej, välkommen tillbaka till en ny video. Idag är det en specialare. Vi har med oss Patrik Sjöberg, före detta världsmästare i höjdhopp. Bara det en bedrift? Ja, det var det i alla fall. Och jag har också kommit över din sida nu, dumpen.se. Mm. Och på den här sidan hänger ni ut pedofiler, som jag fattat det som. Ja, bland annat. Ja. Kan du inte berätta lite om dumpen.se? Dumpen kom till, vi startade en grupp på Facebook som heter 242, som är då för att vi ska försöka få politiker och makthavare att ändra lagar och göra det svårare för pedofiler att komma i kontakt med barn. Och det gillade inte Facebook. De har stängt av oss, plockat bort sidan, de har strypt information, strypt flödet. Så att vi kände väl efter ett tag att för att visa kunna visa och få fram vår information så startade vi ett eget på en egen server som blev en succé ganska direkt. Ja, ni har ju hundratusentals tittare varje dag på era sida ju. Ja, vi har haft 160 000 som mest på ett dygn och det är, det är ganska mycket. Ja, det är fan mer siffror än vad jag har här. Men hur kommer ni på idén? Jag vet ju att, för jag har ju läst din bok, ja. Så jag vet ju om din historia och du har ju varit utsatt som barn. Ja. Så jag antar att det ligger någonting i det kanske, men hur fick ni idén så här, vi ska hänga ut folk som förgriper sig på barn liksom? Jag har ju jobbat med de här frågorna sedan jag släppte min bok då, det är väl 12 år sedan nu snart. Mm. Och jag har jobbat med olika organisationer. Jag har varit med i BRIS, 3SKB0, en annan organisation. Men jag kände att jag har alltid varit bakbunden där. Jag har inte kunnat göra det som jag är bra på. Mm. Och för att få politiker att ändra på sig och ändra lagar, då måste man synas och höras. Och det, jag utnyttjar min kunskap med media och hur man ska nå till ett resultat, det har jag med mig från idrotten. Så att på grund av att jag har min historia så ser jag på den här problematiken på ett annorlunda sätt. Det finns inga snälla pedofiler. Det är, tillfället gör tjuven. Mm. En pedofil som har det här intresset för barn kommer alltid förgripa sig förr eller senare. Mm. Det är bara tillfället som gör tjuven till ungefär. Mm. Mycket av den här politiken som förs inom vård eller då forskning om pedofiler, det kommer från 60-70-talet. Och då fanns det starka krafter som ville att pedofili skulle ses som en sexualitet. Mm. Att det var då en läggning som personen hade, vilket är åt helvete fel. Det innebär att de skulle då få vara med då under den här paraplyorganisationen med alla andra då sexuella läggningar. Mm.
pedofiler är livsfarliga. Pedofiler är likställda med mördare, enligt mig i varje fall. För att de förstör så otroligt mycket för barn när de förgriper sig på barn. Som gör att den här personen som är ett offer får alltså, lida genom hela livet. Mm. Jag är 57 år nu och jag har fortfarande stora problem med min historia. Mm. Och jag har gjort massa dumma saker på grund av att jag inte fick det livet eller fick den barndomen som jag skulle få, som alla är värda. Jag tänker också på en sak. Varför skyddar vårt samhälle en pedofil så mycket? Jag tänker mer på att om de åker fast så får de ju särbehandlat fängelse så de inte kommer åt andra som sitter där liksom. När de kommer ut får de oftast skyddat boende och som du var inne på också, er Facebook-sida har blivit nedtagen för att ni hänger ut dem. Varför skyddar vårt samhälle pedofiler? Ja, det är ju det också från 60-70-talet när man då anammade den här policyn som vi har i Sverige, att det är ju så med all kriminalitet. Mm. Det är ju aldrig den kriminellas fel. Utan man försöker leta efter händelser i barndomen eller händelser som har gjort att personen hamnade snett. Mm. Och man har lagt ner resurser och tid på förövaren och glömmer helt av offret. Vi med Dumpen och 242, vi är ju för att ändra. Vi ska göra en fokusförflyttning. Det räcker nu med att dalta med kriminella. Ja. Nu är det offren som behöver hjälp. Ja. Det ska inte vara så att ett barn som blir utsatt får vänta kanske till vuxen ålder innan de får då den här hjälpen från psykiatrin och hjälp överhuvudtaget att ta sig igenom livet. En brottsling får alla de här sakerna. Och när de kommer ut ur fängelset då byter de identitet. Ser man till pedofiler så har de varit med i scouterna som ledare. När de kommer ut efter ett fängelsestraff, ja, då helt plötsligt så är de innebandytränare och då heter Hasse istället för Stefan och de byter namn och det är för jävligt att de ska kunna göra så. Mm. Livsfarligt. Ja, alltså de har förstört så extremt många människoliv och det räcker nu. Ja. Jag tänker på det, ni konfronterar de här pedofilerna. Mm. Vi säger, pedofil, det ska vi göra klart då, att det är ju en benämning som är att man är sexuellt intresserad av prepubertala barn. Mm. Vi säger inte att de är pedofiler alla utom som vi har träffat. Men däremot har de sökt barn för egen sexuell bindning på nätet. Ja. Och det är det vi möter upp. Vi tar aldrig första kontakten med dem. De tar kontakt med oss. Och sen så bildas det en kontakt som då ibland kan sträckas över flera månader innan de då dyker upp på det här bestämda stället. Men okej, det är lite spännande. Hur går processen till? Du är inne på det lite grann här, men ni är ett par som jobbar med det här, antar jag. Vi har idag ungefär 15 personer som sitter på olika ställen i Sverige. Och Med fejkade konton? Ja, på ideell basis då. De har samma inställning som jag har och Sara har då, som är med i Dumpen. Att vi ska hjälpa barn. Mm. Och då är vi kallar dem fiskarna. De är ute och fiskar pedofiler. Mm. Eller män som då söker barn för sexuellt syfte. Mm. Och det kan gå till på flera olika sätt. Jag tänker inte förklara exakt vad vi gör. Men det är givetvis att vi har konton där det är väldigt tydligt framgår att det är en ung tjej eller kille runt då 10 till 14 års åldern. Och sen är vi på då alla olika sociala plattformar där barn finns och även sådana där det inte borde vara barn. För där hittar de här pedofilerna. Det räcker att du reggar ett konto som heter Linda 09, då kan personen redan där, hon är full 09, då är det ju intressant. Ja. Så att när de här kontorna reggas och går in i olika grupper, chattforum, du brukar ta 5-10 minuter så är det väl mellan 25 och 50 kontakter från män som då söker barn. Ja, fy fan. Så att det har ju fått väldigt mycket cred för föräldrar har nog inte varit införstådda med att så här är verkligheten för barn. Mm. Och det är lite hemskt för att vi har ju kontakt med barn också och
de tycker inte det är så jävla konstigt att få en dick pic eller en onanivideo. Det har de fått, men det fick jag redan när jag var 7 år, säger de flera stycken. Och de ser ju inte det här hemska i, eller det är klart att det är hemskt, men de tycker att, ja men vad fan, så är det ju på nätet. Ja. Och det vill vi väldigt gärna ändra på. Det är bra att man är med och lyfter fram det, för att det finns ju vuxna då som inte har någon koll på nätet. Mm. Inte bara med pedofili och sånt, men det är mycket mobbning, trakasserier, ja. Det är mycket som händer på nätet. Och det går i en fart som vi nog inte är beredda på riktigt. Ja, alltså vår lagstiftning har ju inte hängt med. Nu är jag ju så gammal så jag växte upp utan internet. Mm. Idag har vi generationer som växte upp med internet och ser det som en självklar del av livet. Ja. Så har det ju inte för oss som är lite äldre. Nej. Och där har ju då svensk lagstiftning inte hängt med. Nej. Det finns inget skydd på nätet för barn överhuvudtaget. Och det ser man ju andra bedrägerier. Det är väldigt svårt att få fast de här som lurar folk på pengar. Och det är bara för att lagstiftningen är åt helvete fel. Den har inte hängt med i utvecklingen. Nej. Jag har ju varit utsatt för såna här grejer. Jag har ju fått hemskickade grejer till mig för flera hundratals, tusentals kronor. Liksom. Det är tv-apparater. Jag fick en bastu till och med. Jag fick ju mycket som helst, men ärendena blev bara nedlagda. Ja. Och vi visste vem personen var till slut, men polisen sa att men vi kan ju inte bara gå dit för att ni pekar på någon. Liksom. Nej, precis. Så att, Men det är ju det vi har då. Vi gör ju alltid en polisanmälan när vi träffar en som då har kommit till den här bestämda platsen. Oftast är det de själva som bestämmer platsen, bara för att vi vill vara helt säkra på att den här personen inte är blivit hackad. Och sånt där. Och det gör ju att vi är ju då vuxna som har chattat med dem. Ja. Det är inga barn. Så när polisen blir kontaktad, då finns det inget brottsoffer, säger polisen. Som i England till exempel, där är det helt okej att utge sig för att vara barn. Mm. Du får till och med hålla kvar en pedofil eller en person som har sökt dig för sexuellt syfte. Och polisen kommer dit och tar personen, för det är ett brott. Mm. I Sverige är det inte ett brott. Den här vuxna pedofilen kan ju då säga då att, men jag har inte gjort någonting, ni är ju inte barn. Mm. Och det är det vi vill ändra in på, att det ska faktiskt, polisen ska få jobba som vi gör, det får inte polisen göra. Vi jobbar på det här sättet på grund av att vi är registrerade som en nyhetssajt, vi har utgivningsbevis, så att vi har samma status som tv-bolagen eller olika tidningarna. Så att de här vuxna som skickar dickpics och onanivideos, de anmäler vi som sexuellt ofredande. För att det är så här att du får inte skicka sådana saker. Inte ens till en vuxen. Nej. Om jag inte har bett om att få dickpics, då är det ett sexuellt ofredande. Men det märker vi att polisen ser ju inte allvarligt i detta. Nej. De tycker att... ni har ju ändå chattat tillsammans och då är det väl okej att personen skickar då en bild. Och det, enligt svensk lag så är det förbjudet. Det är sjukt. Men jag tycker det är spännande det du är inne på här, att ni kollar upp liksom så att det verkligen är den personen, inte hackar och sånt där. För där tänker jag också så här, jag fick en klump i magen i förrgår när jag blev hackad. Ja. Jag berättade ju det till dig innan. Ja. Jag blev ju hackad, det vet ju mina följare om här på Facebook. Och den personen som hackade mig började då dela barnpornografi för att jag skulle bli utesluten från mitt konto, så de sedan kunde få de körde massa annonser och sånt där från min PayPal i alla fall, så att det var så de skämma mig på pengar. Men då tänkte jag säga, jag fick en klump i magen, så tänkte jag, tänk om vi leker med tanken att någon hade använt mig som ett fake alias och sen så är det ni som skriver med dem. Och sen så skriver den här personen till mig eller någonting så här, vi vill göra ett samarbete med dig och din YouTube-kanal. Vi ska få 50 000, kan du möta upp oss, så tar vi ett möte på kaféet och så kommer jag dit och sen säger ni där. Och så blir man uthängd alltså, för flera hundratusentals människor som... Ja, men vi, alltså vi, förstår jag tänker? Ja, det är alltid möjligt. Det där är läskigt som fan. Ja, men nu jobbar inte vi så riktigt. Vi är ju väldigt noga med att åldern på personen han chattar med är då olaglig. Ja. Vi är väldigt klara med att den här mannen förstår att det är en 13-årig tjej. Mm. Flera gånger i chatten vill vi ha verifierat. Sen så vill vi alltid ha
En bild. Ja. Och det ska vara tagen i livekamera så att inte då, för det är självklart så skickar de ju massa fejkbilder då. Ja. Till slut så får vi en livebild. Mm. Och sen så gör vi då ett bestämt möte där han kan få bestämma till en viss gräns då. Mm. Vi är ju inte träffa någon mitt ute i skogen under en sten, men det är nog 50-50, de bestämmer själva var de träffas. Så när personen dyker upp, och då ska vi även ha då hela chattloggen. Mm. Det behöver vi inte ens be om, för där går de på direkt vad de vill göra. De vill, jag vet inte vilket språk du brukar använda i den här kanalen. Nej, fritt, helt fritt. Vi censurerar ingenting. Vi lägger ut chattloggarna där det oftast är då väldigt vulgärt. Ja. Det ska sprutas och det ska fyllas i alla hål. Ja. Och ju yngre desto bättre. Och det ska vara name it. Vi har läst allt. Ja. Så det sparar vi och möter upp den här personen. Och då är det så att de flesta väljer att stanna faktiskt. Jag kan ju tycka då att det är jävla korkat att stå kvar och prata. Men det är... Vi har ju förstått det. Nu har vi är uppe i ett 60-tal män nu som vi har hängt ut. Och vi har förstått det, att det blir en sån chock. För de är så inställda på att här ska jag träffa en liten tjej. Min stora dröm. Och nu ska jag äntligen få göra det här. Och då kommer jag och Sara, som inte är då barn. Så att det blir en jättekrock i huvudet på dem. Och jag märkte de första 3-4 minuterna. Då är de i något slags chocktillstånd och står... Och febrilt försöker få hjärnan att komma igång. Och då hinner de svara på lite frågor emellan dem. Och så efter 3 minuter, då börjar de få lite attityd då. För då inser de att det här kan ju inte jag snacka med nu. Nej. Och så därför, vi skulle aldrig bestämma träff med någon som inte vi är 100 på. Vi har redan, det finns ju massa olika, folk lämnar ju så väldigt mycket information efter sig. Mm. Som de inte ens är medvetna om. Så att vi har ju grävare som sitter och kollar upp identiteten. Mm. Oftast kör de ju nick liksom, som är lite svåra att koppla till personer. Men vi har en rad instrument och funktioner och appar som gör att vi snabbt kan kolla upp vem personen är, var han jobbar, var han bor. Så att när han kommer till den här mötesplatsen, då har vi redan rubbet. Och det finns liksom en... Att det skulle vara en tillfällighet att han råkar hamna då på samma ställe som någon har försökt med. Vi tog igen upp i Södertälje nu som hävdade att han stod och väntade för att han skulle åka till jobbet. Mm. Och det är liksom, han stod och väntade på den här bestämda platsen. Och när vi då frågade, står det alltid här då? Mm. Då hade han minsann 3 jobb. Jävlar. Och han stod alltid och väntade här. Han hade 25 minuter kvar till jobbet skulle börja. Ja. Liksom, så att de försöker med allting, men... En video jag såg där som jag tyckte var väldigt speciell, det var när ni tog en person i en lastbil. Och ni frågade varför han har bestämt träff med den här 13-åriga tjejen, och han säger för att jag ville att hon skulle komma hit och sitta i min lastbil så jag kan prata med henne om att inte träffa. Det är så jävla sjuk kommentar. Det är ju jättecharmant att en person tar sig den tiden att åka ut och sätta sig bara för att varna den här tjejen att inte prata med sådana som mig. Det är liksom... Folk säger så mycket dumma saker. Och som sagt, vi har ju alla chattloggar. Vi lägger ut dem där alla kan läsa själva. Mm. Och det är inte så att vi skulle om misstag lägga ut någon. Nej. De här männen är inte på mötesplatsen av misstag. Nej. Vilket då några har försökt att säga då, att det var bara en ren tillfällighet att jag råkar stå här. En spännande fråga som jag fick i huvudet just nu. Jag har ju kollat på er sida. Och jag tror inte jag har sett en enda tjej där. Har ni stött på någon, eller är det inte lika vanligt att en tjej vill ha en 13-årig kille liksom? Det finns. Man säger att om man pratar om pedofiler så är det en defekt i hjärnan. Mm. Och det kan räknas mellan 5-10% av världens befolkning har den här defekten. Mm. Sen är det många då som inte gör de här försöken att träffa barn. Utav de 5-10% så är det en promille som är kvinnor. Mm. Det är lika hemskt om kvinnor fick upp sig på barn. Problemet är att de är svåra som fan att fiska på. Mm. Vi har ju registrerat pedofiler där fiskaren utger sig för att vara mamma och har då en dotter eller så. Mm.
För att på så sätt liksom få in pedofiler som är väldigt intresserade av väldigt unga barn. Mm. Där vet vi att det finns riktiga mammor som är aktiva på de här olika sajterna. Fan. Och de är väldigt svårfiskade, men vi vill gärna komma i kontakt med sådana också. Mm. Och det kommer vi förmodligen göra, men vi får ju inte mycket kommentarer, men ibland folk som är då irriterade på att vi inte tar kvinnor. Mm. Vi försöker ta alla som vill förgripa sig eller våldta barn. Vi gör ingen skillnad på man, kvinna. Eller för det är man som söker pojkar eller man som söker tjejer. Vi gör ingen skillnad på det, utan vi försöker ta alla som vill våldta barn. Mm. Är ni aldrig rädda för konfrontationen liksom? Det är någonting jag har tänkt på, att det smäller liksom, att de attackerar. Man vet ju aldrig riktigt vad det är för... Nej, så ibland har man väl... Nu är det så här, bilder som skickas, vi kräver ju då en livebild. Och den bilden, den är ganska missvisande. För ofta så tar de en bild lite ovanifrån eller från någon vinkel. Så man får ganska gissa sig till hur stor personen är. Jag är ju rätt stor då, så att det har väl hänt någon gång. Jag tänkte, den här snubben, han är lite halvkrallig, lite biffig. Mm. Så han kan nog gå igång, men när han väl dyker upp så visar det sig att nej, han har liksom dratt in magen och tagit en vinkel som är väldigt bra för honom. Vi tog en snubbe upp i Örebro och han hade tagit bilder från gymmet och han liksom satt och visade musklerna och jag såg framför mig, det är väl en kille på 120 kilo och han får väl fan, kan ju hända någonting. Jag hade så jävla fel, alltså killarna, han hade, jag vet inte hur han har fått till alla musklerna, men de hade han med sig. Nej, men jag tycker det är spännande, för det som du säger där, det är lite som jag är inne på också när jag har varit inne på eran sida och kollat. Jag såg bland annat han där mörkhåriga killen, han hade mörkt långt hår. Jag tror det var Stockholm, jag är inte säker. Och, nej, Gävle var det, tror jag. Ja, var det Gävle? Okay. Ja. Han hade ju skickat någon nakenbild på sig själv. Ja. Och han såg ju lite i alla fall psykopatig ut i ansiktet och sådär. Men när ni väl filmade honom så var han, det såg ut som han var ju världens lugnaste mes liksom. Det var ju, ge mig en chans till. Ja. Nej, han var ju lite speciell då, för han var ju inne på väldigt mycket kinky och han skulle pissa henne i munnen. Och fy fan. Och när han väl stod där, då hade han inte mycket att säga mer än att han skulle radera sina appar så att det skulle hjälpa någonting. Och han hade ju väldigt mycket ursäkter, men han kunde inte förklara någonting vad han hade skrivit. Och det är gemensamt för alla nästan vi har tagit. De har en jävla svarda på nätet. Mm. De har jävligt inga problem med att skicka bilder och filmer. Men när man väl träffar dem så är det ju väldigt nollställt. Jag vet inte, är det mest förekommande svaret. Mm. Och det är lite märkligt när man... Jag förväntar mig ibland att här kan det bli lite fight eller i alla fall att det kan bli argument som men det är totalt hjärndött när man väl. Och jag tror, alltså de här männen, vi märker ju att de sitter och chattar, de sitter och sexchattar dagarna, hela dagarna, arbetstid. Det kan vara ett litet avbrott då, för de flesta har ju sambo eller fru. Så det kan vara ett avbrott när de käkar middag tillsammans någon gång vid sjutiden. Ja. Och sen då vid 9 så sätter det igång igen. Så de tillbaka. Och så är de tillbaka. Och det är ju det som har gjort att många av de här vi har hängt ut på sajten, de har ju fått sparken. Mm. Och det är ju en del som tycker att det är för jävligt, att fan, de har ju inte gjort någonting egentligen. Nej, men om jag är arbetsgivare och har då en anställd som sitter och porrsurfar eller då sexchattar med minderåriga hela dagarna. Mm. Det är klart att den personen vill inte jag ha i mitt stall. Nej, och sen hade de ju tänkt att göra någonting. Ja. Det var ju bara det att de kanske inte var så sugen på Patrik Sjöberg. Nej, det var det. Fan, jag blir lite ställd. Eller lite putt där. Fan, räcker inte jag till. Eller hur? Det är ju egentligen bara ren tur att det var oss han chattade med. Mm. För vi är ju fullständigt medvetna om att det är en mängd barn som är ute och chattar. Som de också träffar de här männen. Så att de inte tänkte göra något, det är ju skitsnack. För de har ändå dels chattat kanske upp, som jag sa, upp till 3 månader. Ja. Och sen dyker de upp på ett möte in real life. Och
det går inte att säga då att jag hade inte tänkt göra något. Nej. Det är en skitsnack. Så det är, som sagt, det är bara tur att det är oss de chattar med. Alltså, någonting jag har tänkt på efter att jag började kolla på Dumpen, det är ju att jag har ju alltid målat upp pedofiler eller personer som vill åt unga barn liksom. Att de är monster liksom. Det är, ja, så här, det är så här stora tatuerade jävlar. Men det är så här, ja, det är helt normala människor. Du vet, äldre, någon, ja, pensionär, någon i 30-årsåldern, någon i 40-årsåldern. Ja. Det är normala människor som går bland oss på stan. Och det gör det så att det känns så jävla mycket läskigare på något sätt. Ja, alltså vi... Jag tror vi har, den yngsta är 27 år. Ja. Den äldsta är väl 70-75 år. Ja. Och alltså vi har ju... Snart de flesta yrkena. Mm. Det är några som klagade i början då. Att men ni tar ju bara såna här sinnesslöja människor som är halvidioter. Mm. Och utan utbildning. Och de kan knappt, de har inte jobb någon av dem. Det spelar väl ingen roll egentligen? Nej, de är lika farliga ändå. Vi har ju tagit några som är arbetslösa som kanske inte har alla hästar hemma. Men de är ju inte mindre farliga för nej. Men vi har ju, alltså vi tog en upp i Stockholm nu som... liksom jättebolag som har fått in nytt kapital i bolag. Vi var inne och kollade då på vad det var i Dagens Industri. Och liksom, det var ju en hotshot, den här snubben. Mm. Han bestämde sig på morgonen att knäcka en flaska champagne och dra lite cola och sen satte sig och chattade med minderåriga. Och bestämde träff med en 13-årig tjej i centrala Stockholm. Idioten körde dit. Jävlar. Ja då. Han är väldigt tydlig med att han hade problem att parkera bilen efter att han hade druckit en flaska champagne. Oh, jävlar. Och han fick ju, nu när vi är inne och kollar på hans bolag då, han var ju delägare på ett väldigt stort bolag som hade fått 300 miljoner nu i kapital för att utveckla någonting. Han är bortplockad på hemsidan, han är bortplockad från LinkedIn, han är bortplockad på alla ställen vi hittar honom innan. Och det tycker jag, det är, om man nu då bestämmer sig för att jaga barn på nätet och stämma träff och söka upp dem och för att våldta dem, ja, då är konsekvenserna så här. Mm. Vi får liksom skit för att vi, de är ju inte dömda i domstol. Nej, det är inte, vi är inte intresserade att döma dem i domstol. Det är inte vårat bord, det är myndigheterna. Mm. Däremot så ska de ge fan i att försöka våldta barn. Mm. Och det kan vi förhindra. I vart fall de här som vi har konfronterat, många av dem dyker ju inte upp på sajterna igen. Mm. En del tyvärr dyker ju upp efter någon vecka, två veckor och blir lika aktiva igen. Vi har ju tagit, någon har vi tagit tre gånger till och med. Ja, men det är läskigt. Ja. Men har man någon statistik på att de som börjar prata när ni filmar dem, att de liksom slutar, att de har ett samvete och du vet. Jag tänker på han killen där. Som satt i bilen som ni tog. Han skulle träffa någon 12-årig pojke. Ja, just det. Han i alla fall, han började ju prata som fan liksom. Och han skyllde ju på porren då i och för sig. Ja, men en sån sexförbrytare som börjar liksom prata öppet när han vet att okej, jag är uthängd nu. Jag syns överallt. Syns en sån sen också igen och gör om det, eller är det mer de som springer iväg? Alltså han, kanske en jättedum fråga, men... Vi har ju inte... Vi är uppe i ett 60-tal nu. Mm. Det är lite för tidigt för oss att lägga någon vetenskaplig aspekt i detta. Men vi vet ju att han inte förekommer på de sidorna som vi har koll på. Mm. Sen så finns det ju en mängd andra ställen som vi inte har koll på. Ja, det är klart. Vi har lite problem just män som söker yngre pojkar. Mm. Vi blir avslöjade av någon anledning i de här chattarna. Jag tror vi måste... Kanske är sättet ni skriver på. Det är det, vi måste bli bättre på att använda rätt uttryck. Lite mer felstavningar, lite emojis, lite ghetto-slang. Alltså vi har ju märkt vissa då, vissa av fiskarna får ju bara de här, som han äckliga lastbilschauffören som är så här vidrig person. Vissa fiskare har väldigt lätt att få tag i de här, för då använder de ett visst språk. Men sen har vi ju då ett gäng pedofiler som är romantiker. Som då, de ska ju bli ihop med barnen, de ska köpa presenter och det är liksom det ena och det andra, och de är ju jättetjatiga för våra fiskare att liksom
De spelar liksom sårade och varför svarade man inte igår och jag har legat och tänkt på dig och vill du bli min flickvän? Och man bara tänker, hur kan du skriva så här? Ja. För det första så har du en fru. För det andra liksom, det är en 13-åring du chattar med. Och, men de är gränslösa i sig, de har inga spärrar. De blir jävligt förbannade och ledsna, fast det är ju då när vi outar dem. Det är ju att de blir påkomna, det är ju inte att de ångrar sig. Nej. Att de tänker ju inte för en sekund på offret. Vilka av dem är det som ni har tagit igen då? Ja, det ligger ute på men är det sådana som springer iväg? Nej, det är ju sådana som har pratat med oss. Asså? Vi tog en på Stockholms station som i själva samtalet. Han skulle träffa då, det skulle komma en 13-årig tjej från Göteborg med tåget. Han stod då med en ring i fickan för han skulle förlova sig med den 13-åringen. Fan vad sjuka människor det finns. Det vi inte visste var som han själv valde att berätta var att han ja, jag är ju redan dömd för det här, säger han helt plötsligt. Och då blir det så här, va? Fan, så står du här nu och väntar på en 13-åring. Ja, varför liksom har du inte fått någon behandling? Jo, jag går på behandling, säger han. Och ändå stod han och skulle hämta upp en 13-åring. Han skulle även då berätta att han skulle upp i rätten en gång till, 2 månader efter vi tog han. Och han har vi ju följt nu då. Han fick en gång villkorlig dom. För att han hade då skickat bilder och filmer till en 13-årig tjej. Och det, han är ute igen. Vi vet ju, vi har ju sprungit på han på olika forum. Han har liksom hyfsat eller bra jobb. Han har barn som han inte får träffa och det förstår vi ju varför nu då. För han har ju nu 2 domar på sig. Och, sen har vi andra som vi förstår att de lyssnar inte ens när vi pratar med dem. Vi är ju väl noga med att påpeka då att även om inte jag tror på att vård funkar något särskilt bra. Men vi nämner ju för dem varje gång att sök för det här. Det är inte det att vi outa dem bara för att jävlas, utan vi vill få dem att sluta och hänga på nätet och vi vill få dem att förstå att det är jävligt sjukt det de håller på med och sök vård. Men jag tänker så här, lite som du var inne på i början att man vill få det till en sexuell läggning och jada jada. Är det inte så att de kommer alltid vara så? Att man inte kan bota dem. Jag tänker typ en homosexuell. Du kan ju inte säga att en homosexuell börjar gilla tjejer nu. Det går ju inte. Men ska vi inte jämföra homosexuella med Nej, men det kan bli fel då. Ja, men jag bara ger ett exempel liksom. Samma sak till en straight. Du kan inte säga att en straight, nu ska du börja gilla samma kön. Det finns ju grupperingar som vill hävda att det är en sexuell läggning. Och det i sig är inte farligt. På 70-talet hade vi starka krafter här i Sverige. Som ville då normalisera pedofili och menade på att det är inte skadligt för barnet utan det är kärlek över åldersgränserna och det är något fint och varmt att man kan visa tidigt sexualitet. Och det där lever ju kvar i vissa sammanhang och jag tror många pedofiler resonerar så. De kan inte se att de gör något fel utan det är deras liv. Ja, men de tänder ju på barn, menar jag. Men tror du att man kan bota det liksom? Eller? Nej, jag har ju läst så mycket forskningsanalyser och rapporter. Och man har ju kommit väldigt långt i forskningen i andra länder. Här i Sverige så forskar vi ju mer i vad som händer med pedofilen när han åkt fast. Hur kan vi hjälpa honom? I andra länder där forskar man hur vi kan stävja detta på ett tidigt stadie. Och det finns forskningsresultat som visar att man kan redan se i fosterstadiet att det finns en defekt i hjärnan som då leder till pedofili. Så att det finns forskningsresultat som pekar på att det här kommer bli en fråga för kvinnor att kunna avbryta graviditeten i ett tidigt skede om man då märker att fostret då har den här defekten. Asså? Ja, och i många länder så det här med kemisk kastrering, det har försökts i många länder. Nu finns det forskning i Sverige som då är på frivillig basis. Och det funkar ju inte att ta in någon på frivillig basis och fråga liksom, nu är du kemiskt kastrerad, har du tappat intresse för barn?
Det är klart att den här personen, han har väl ingen anledning att sitta. Det är som att fråga en bankrånare. Nu har vi bevis här för 3 bankrån, men vi tror att du har gjort 10 till. Mm. Vad säger bankrånaren? Han kommer ju bara sitta där. Ja, men visa då bevisen för de andra 10 bankrånen. Jag erkänner dem som jag har bevis på. Mm. Och det är likadant med pedofiler. Det finns ingen anledning för dem att sitta och prata med psykolog och läkare och lägga ut texten. Och sen, nu sitter ju liksom inte pedofilin, sitter ju inte i själva kuken. Liksom. Det är ju, det sitter ju i det här begäret, sitter ju i hjärnan. Så om du då gör en kemisk kastrering och med olika preparat får ner då testosteronproduktionen, det gör ju inte att personen inte tänder på barn. Nej. Utan det gör att den fungerar inte i själva våldtäkten. Nej. Och det har visat sig i andra länder som har forskat i kemisk kastrering, att det har lett till väldigt mycket mer våld. Det har lett till mord till och med. För att det är så frustrerande att ha det här begäret och inte få den att fungera. Ja, det är väldigt spännande. Jag tänkte också på det här med, ni blir väldigt motarbetade av samhället. Alltså Facebook-sidor åker ner och sådär. Är det lagligt det ni gör? Jag tror det var många som skrev när jag sa att du skulle komma och undra så här, är det lagligt? Och, ja, då får, har ni fått skit av polisen om man säger så? Nej, det är polisen. Vi har bra kontakt med polisen nu i olika län. En del kanske då inte tycker att vi är något särskilt bra, men vi har väldigt många poliser som ringer till oss och tackar och tycker att det här är ju exakt så som vi borde jobba. Ja. Men om det är lagligt? Ja, det är lagligt. Vi har alltså utgivningsbevis för Dumpen. Ja. Vi är en nyhetssajt likställt med Aftonbladet, Expressen, DN, alla de här tidningarna, TV, nyhetskanalerna. Vi har samma upplägg som dem. Vi har en ansvarig utgivare som är Sara, då, min kollega Sara Nilsson. Mm. Som drar ett väldigt tungt lass. Och om man då, nu är det så att vi går under tryckfriheten då, så att vi får påstå saker och rapportera vad vi upplever. Nu är det så här att ska en person stämma oss för förtal till exempel, då måste den personen gå till JK, justitiekanslern. Mm. Han är väldigt restriktiv att ta upp de här förtalsmålen. Mm. För nyhets, för media. Så att det är en fråga om justitiekanslern tar upp detta. Mm. Personen i så fall som vill driva detta måste betala rättegångskostnaderna själv. För det är så det fungerar. Mm. Och även om det går vidare till åtal så är det inte samma sak att vi blir fällda. Nej. Vi har liksom kollat upp alla de här. Vi ansökte om utgivningsbevis just på grund av att vi ville köra helt öppet. Mm. Vi ville inte blurra ansiktena eller förställa rösterna, utan vi ville visa att det här är dagens verklighet för alla våra barn. Mm. Det här är hur det kan sluta om de här männen får fortsätta. Mm. Så att vi säger väl de som vill stämma oss, försök. Det är liksom inte konstigt än så. Nej. Men på Facebook och sånt måste ni blurra, eller? Facebook, det lyder ju inte. Där har vi inget utgivningsbevis. Utan det är ju den vanliga lagen där då. Så att det är lite... vi har blivit väldigt stora på TikTok till exempel. Ja. Och där är ju barn som... I våra målgrupp, vi vill ju ha kontakt med de barnen. Det är väldigt viktigt för oss att vi har blivit stora på TikTok. Problemet är ju då att det har blivit en trend att dela våra filmer på TikTok. Ja. Och de här har ju blivit nedplockade, de här sajter, eller de kontorna som då har enbart sysslat med att dela Dumpens. Så att det är ju, det måste man ju förstå då, när man är med i TikTok, Facebook, Instagram, då går det ju under den vanliga svenska lagen. Och då kan du bli anmäld för förtal. Mm. Så mitt råd till alla ungdomar, barn som håller på med TikTok, som tycker det är roligt att dela våra filmer, blurra ansiktet på personen. Mm. För då är det mycket svårare att bli både avstängd och anmäld. Ja. Spännande. Och sen var det också någon som frågade hur går ni runt på det här? För det här är väl era jobb, eller? Eller är det bara en hobbyverksamhet? Ja, nu med pandemin, jag har inte jobbat på 2 år. Ja. Jag har varit sjuk också, så att jag är fortfarande sjukskriven. Ja. Så att, nej, det är ju ingenting vi går runt på. Nej. Vi brinner för det här, och det har blivit med pandemin att jag har
Jag har inte haft några bokade jobb. Nej. Så att det har varit väldigt enkelt att ta det beslutet att så länge vi har den här situationen som vi har, då kör vi järnet. Sen har vi ett swishnummer som gör att vi ligger ute i veckovis. Vi kör flera hundra mil på de resorna och bor ju då på hotell. Så att vi har ju en väldigt fin följarskara som har hjälpt till med möjligheten för oss att fortsätta med det här. Och ni har merch också, eller? Ja, det är på 242 då. För Dumpen och 242 är ju sammankopplade på många sätt, men de är ändå separata. Merchen har vi på 242 på Facebookgruppen som nu är 80 000 medlemmar på. Och där skänker vi allt överskott till välgörenhet, till företag eller då organisationer som jobbar med barnrättsfrågor. Fan vad nice. Jag kommer också såklart länka alla deras medier här nedanför. TikTok, hemsida, Facebook, även Swish-numret också. Så vill man vara med och bidra med en liten slant för det här fina arbetet så tycker jag absolut man ska göra det. Jag själv kommer lägga en liten slant efteråt också. Ja, men jag tror det var allt. Det var väldigt spännande att få prata med dig om det här. Och... Ja, men det är viktigt att föra ut budskapet. Ja. Vi har blivit kallade mycket saker, medborgargard och att vi vill ha ihjäl alla pedofiler. Nej. Vi vill bara upplysa politiker, vi vill upplysa föräldrar och vi vill skydda våra barn. Det är inte svårare än så. Nej, jag känner samma sak. Det var också därför jag ville ha med dig här idag för att också sprida den här sidan vidare. Så gå in på dumpen.se och kolla där. Det är väldigt intressant och framförallt så kanske du ser någon som bor i ditt område. Och det är ju lite läskigt. Ja, vi anser ju att föräldrar ska ha rätten att veta, och även barn också ska veta om det flyttar in en i området. Ja. Så funkar det i många andra länder och det är ett alldeles utmärkt sätt att stävja problemet. Ja. Men tack så mycket för att du kom hit idag. Tack själv. Ha det gött. Hej. Och glöm inte av att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Tja.